Då är vi på väg på utflykt. Strålande solsken ute, men regnigt. Och i bilen så har vi en Lovisa, ska det bli kul. Och en Gabriel, ska det bli kul Gabriel? Rätt kontroversiellt att bygga ett gotiskt klocktorn i Karlskrona. Det är liksom helt egentligen malplacerat. Detta var ju egentligen inget lusthus från början. Det är huset här nere, utan det var ju här han bad till sina gudar. Så fönstren är ju en efterkonstruktion. Kollar man på symbolerna där uppe så är det ju änglar och religiöst. Sen är den kupolen där, den är liksom byggd ovanpå taket. Bra utsmyckning.